Då ska vi titta lite mer på hur vårt positionssystem fungerar, TIO-systemet. Vi ska använda oss av den här matteplattan som en modell som man kan använda om man vill förstå det här. Matteplattan fungerar så här att det svarta lite tjockare strecket här är decimaltecknet och den gröna rutan ska symbolisera entalen. Till vänster här får vi då 10 gånger större värde hela tiden, 10-tal, 100-tal, 1000-tal och så vidare. Åt höger får vi tiondelar, hundradelar, tusendelar och så vidare. 10 gånger mindre ju längre höger vi kommer. Här nere ser vi också positionernas värde i både potensform och vanlig utskriven form. Här nere har vi en liten beräkningshjälp och det är den vi ska titta på nu. Hur man utför förflyttningar i det här systemet. Om vi börjar med ett tal, vi placerar ut en 8 så här. Väljer vi att lägga den i den rutan nu, tiotalsrutan, så är den här 8 värd 8. Multiplicerat med 10, det vill säga 80. 8 tiotal. Om vi lägger en även i den nedre här så har vi ju likadant i båda. Och finessen med att lägga ut tal i båda raderna så här är just för att när vi sen förflyttar den här så kan vi låta den andra raden ligga kvar och på så vis se att vi har flyttat rätt antal steg. Om vi nu vill beräkna 80 multiplicerat med 10, det vill säga 80 gånger 10. Då tittar vi här nere, gånger 10. Ett steg åt vänster, säger då den här rutan. Så vi tar våran 8, flyttar ett steg vänster och ser att vi får istället för 80, 800. Vilket tal vi än har, multiplicerar vi med 10 så kommer det att bli den här effekten, det vill säga att talet flyttar ett steg vänster. Det här funkar likadant om vi exempelvis lägger ut så här, 84. Nu kan vi prova att multiplicera med 100 istället. Då ska vi flytta två steg och det beror ju på att 100 är 10 gånger 10 eller 10 upphöjt till 2. Det vill säga två stycken 10. Så vi flyttar två steg. En 2 flyttar efter. Och ser att vi får talet 8400 istället för de 84 vi hade från början. Det går precis lika bra att dividera. Vi kan starta med ett annat tal nu. Vi kan ta 4,8. Så. Och vill vi dividera det här med 10 exempelvis. Alltså 4,8 delat med 10. Så flyttar vi de här. Vi ser att division med 10 är ett steg åt höger. Så vi flyttar iväg dem. Det är viktigt att man flyttar alla siffror i hela raden lika långt. Och vi får 0,48. Så 4,8 delat med 10 är 0,48. Vill vi istället dividera med 1000 till exempel så ser vi här borta att division med 1000 ger en trestegsförflyttning åt höger. Så 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och vi får talet 0,0048. Startade med 4,8. Sen ser ni här också att för varje förflyttning finns det två olika alternativ. Det vill säga multiplikation med 10 ger en förflyttning ett steg vänster. Men det gör även division med en tiondel. På samma sätt som multiplikation med 100 ger två stegs flytt vänster. Så gör division med en hundradel också det. Så om vi till exempel har 4,8 dividerat med 0,001, det vill säga delat med en tusendel, så ser vi att det är samma sak som att multiplicera med 1000, det vill säga tre steg vänster, 4800. Här borta ser vi att multiplikation med de här tiondel, hundradel, tusendel också har samma effekt då som att dividera med 10, 100 och 1000.
Multiplicerar man eller dividerar med 1 så sker ingen förflyttning alls. Det här funkar lika bra om vi lägger ut ett tal så här till exempel. 400,08. 400,08. Multiplicerar det med 10. Då flyttar båda två ett steg åt vänster.